Nyberg. Jag är ursprungligen hemma från Sibbo. Jag började studera på ÅA 2005. Och då började jag på datateknik. Jag blev färdig diplomingenjör i inbyggda datasystem 2009. Efter det så kom jag till kemitekniken. Började det här forska i optimering och också lära ut optimering. Och orsaken till att jag började forska i optimering så var helt enkelt den att innan jag kom hit och studerade så visste jag ingenting om optimering. Jag visste inte att det existerade heller. Men genast från första kursen, optimeringskursen, så hade vi en helt otroligt bra föreläsare. Och det var bara helt sjukt spännande. Tänk så snärtigt att du kan ha ett jättestort problem. Och med hjälp av matematik och en dator så kan man klura ut hur man ska lösa det där problemet på det allra bästa sättet. Optimering så finns överallt. Vi har här på labbet så har vi byggt en liten miniatyrfabrik som vi kallar för Lego-fabriken. Den bygger bilar och den använder vi i undervisningen för att lära ut produktionsoptimering. Det skulle riktigt lika bra kunna vara en riktigt stor Scanias eller Volvos bilfabrik. Det skulle förstås vara lite flera delar i den där bilen, men tanken är exakt densamma, att man har en det här fabrik som man gör en matematisk modell på och sen löser man det där problemet. Och med den där Lego-fabriken är det ju roligt för att då ser man i verkligheten, man ser hur de där Lego-bilarna byggs och kommer till, så man får liksom ett grepp om hur den där optimeringen på datorn, hur den sen översätts till verkligheten. Och andra exempel på optimering, till exempel navigatorn som man har i bilen eller i telefonen, den håller på att optimera hela tiden. Det är en optimering som räknar ut vilken är den kortaste eller vilken är den snabbaste rutten. Och optimering så används ju också i mer så här, eller mindre seriösa sammanhang. Till exempel Rubiks kub så har man löst med hjälp av optimering. Med hjälp av en matematisk modell av kuben och med hjälp av optimering så har man kunnat räkna ut att från vilket som helst av de här lägena så tar det högst 20 vridningar så får man kuben löst. Min forskning handlar om produktionsoptimering. Och produktionsoptimering används mer eller mindre säkert i alla industrier. Man tar det här, till exempel en fabrik och dess produktion. Och sen skriver man om den där hela verkligheten till en matematisk modell. Det vill säga med matematik så förklarar man hur den där fabriken är uppbyggd. Sen gör man ett datorprogram som räknar ut hur man ska använda den fabriken så att det blir så effektivt som möjligt. Och effektivt kan det betyda att det blir, någonting blir så billigt som möjligt, någonting görs så snabbt som möjligt, eller det kan vara att man får möjligast lite spill, det kan vara att man får möjligast lite utsläpp. Och det är det här jag håller på med, både det här att bygga upp den där matematiska modellen av verkligheten och sen att låta datorn lösa det där problemet och ge ett svar på hur man ska göra saker på ett optimalt sätt. Det kan ju verka skrämmande till en början det här med att optimera jättestora problem och att hur ska man, är inte mattan jättesvår i optimering? Nej, det behöver den definitivt inte vara. Alltså den optimering som jag forskar i så är mattan faktiskt jätteenkel. Så enkel att det är till och med förbjudet att multiplicera en variabel med en annan variabel. Det vill säga det är plus och minus och en siffra gånger en variabel. Så det är jättelätt. Det är klart att det finns optimering med riktigt invecklad matta också. Men redan med bara det här hemskt enkel matematik så kan man bygga upp jättedetaljerade och stora modeller av verkligheten. Framtiden i optimering så kommer bara att betyda det att det kommer att finnas mer av den. Det kommer att, för att datorerna hela tiden blir bättre och programmen blir bättre, så kommer vi att kunna lösa större och större problem. Man tänker på industrin och det här samhället, så kommer man att kunna lösa mer utmanande problem. Må det då vara miljöproblem eller just det att man vill ha möjligast
grön produktion eller grön transport av saker och ting. Man vill inte använda onödiga bränslen och man vill inte släppa ut absolut mer än nödvändigt av olika det här växthusgaser och annat. Så det är sånt som man kommer att kunna ännu bättre det här lösa i framtiden med hjälp av optimering.